någon som kan berätta var jag kan hitta Per Olsson någonstans? Presidenten har tagit på pulsen ännu en gång. Och de har ju kanske Barbie-dockor med som jag gillar. Va? Pulsen ser ut att sägas ännu en gång. Nej, det här... Tjena. Är presidenten hemma? Nej, han är på Hotel Macaronia. Vilket rum? Är det något du vet? Nej. Det var synd. I vilket rum finns presidenten? Rum nummer 8. Okej. Tjena presidenten. Nu tycker jag att du ska ta tillbaka pulsen. Ännu en gång.